Ja, Martin Arvidsson, tisdag och en dag kvar till omstarten av elitserien. Ni har precis tränat och haft ett litet lagmöte och sådär. Hur är känslan i kroppen inför matchen imorgon? Jo, men den känns väl bra. Vi har väntat ett tag här nu och tränat på rätt så bra i uppehållet här nu. Så att det ska bli kul att dra igång igen nu och viktig match med en gång. Du, lite kort, hur tränar man under ett uppehåll när man är lite spelare som saknas och sådär? Jo, man flyttar upp i juniorer som får prova på. Det har varit fantastiskt bra. Det var många som har fått vara med och ja, det ser riktigt bra ut underifrån. Så att, nej, vi ser med tillförsikt framåt den här säsongen. Är det bara att man flyttar upp juniorer eller ändrar man sitt träningssätt också? Ja, man i början där så driver vi på lite tuffare och lite mer skridsko för att sedan släppa på det. Och spela mycket har vi gjort och träna lite fasta och sådär. Så att, nej, det har varit bra. Har ni tränat igår och idag och hur ser truppen ut inför imorgon? Alla är tillgängliga. Jag vet inte än hur det ser ut med Nico. Han är fast i Moskva, men han kommer nog hem sent så han är inte med imorgon. Men sen är alla tillgängliga. Du säger det, sitter fast i Moskva. Hur gick det för våra killar Martin och Jesper och Burken? Jo, de kom hem sent i natt i Stockholm. Jag tror de kom landa vid 1:30. Det var ju lite problem i Moskva. Det har ju varit ett tufft snöväder där, så det var lite försenat, men nu är de hemma och var med och träna idag, så att nu får de komma hem till sina familjer lite, så att nej, det är skönt, ser bra ut. Ni åker tidigt imorgon? Vi åker 9 imorgon och sen så tar vi oss uppåt Edsbyn, så blir det fight där. Tuff match, viktig match. Poängen är oerhört viktiga nu i slutet. Hur ser du på avslutningen här nu? Nej, vi har 3 tuffa matcher där, så att jag tror vi behöver ta minst 4 poäng för att komma bland de 4, och det är ju det som är målsättningen för oss. Sen är allt annat bonus. Edsbyn, ruskigt starka på hemmaplan. Vad behöver ni tänka på där? Framförallt deras skytte är ju enormt bra, så att de är bra, de är väldigt duktiga och homogena, så att vi måste göra en riktigt bra match för att vinna där uppe. När man tittar till Edsbyn, kollar man på några specifika spelare eller är det liksom kollektivet som ska klara av allting? Nej, det är väl kollektivet Edsbyn, tycker jag. Sen har de ju några som sticker ut i Mäte och Hasse och Poppa som jag tycker driver deras spel. Så att, bra lag med bra målvakt. De har också haft lite spelare som har varit på VM. Hur tror du att en match imorgon kan utspela sig när det är så tajt? Jag tror att det kommer nog märkas på dem som har haft och spelat VM och haft en tuff resa hem. Så att, det gäller för oss andra att ta för oss och hjälpa dem in i matchen, så kommer det nog säkert bli bra. Lycka till! Tack! We'll be right back.